Hej, jag heter Josefin Knave, 24 år gammal och väntar mitt första barn. I den här serien ska du följa mig genom min graviditet. Jag jobbar på Veckorevyn och jag har också en blogg som jag har på deras sajt, veckorevyn.com. Så jag ligger i bloggsnurran där bland VIP-bloggarna. Och sen jag blev gravid så har väl bloggen handlat ganska mycket om graviditeten. Men jag älskar att skriva och har bloggat sedan 2006 tror jag. Jag har ungefär 10 000 läsare i veckan tror jag, sen senaste mätningen. Och jag har väldigt gulliga läsare. Jag hoppas att de följer med och tittar på den här serien. Och där har jag också jättemycket stöd nu sen jag blev gravid. Det är många som har tittat in som också är gravida och som är ungefär samma vecka. Så vi kan verkligen bolla tankar och de kan ge mig tips och så här. Jag tror att folk som läser min blogg gillar att den är... Jag tror de gillar att den är vardaglig. Att det är ganska avskalat. Att man får liksom komma nära in på och att det är lite myskänsla. Att det inte behöver vara liksom vassa klackar på Stureplan hela tiden. Eller någonsin. Utan mer soffhäng och mjukiskläder och god mat. Jag har jobbat på Veckorevyn en gång innan. Jag började praktisera där till studenten och jobbade på deras webb. Fick jobb där sen. Och sen så har jag varit iväg på lite andra grejer. Jag har jobbat med tidningen Ego Boost Magazine som Isabella Löwengrip startade. Och har jobbat med Big Brother. Så det är verkligen så här skilda grejer. Men sen då förra hösten så ringde de från Veckorevyn och frågade om jag ville komma tillbaka. För de hade en plats ledig. Jag jobbade på Veckorevyn i 1 år drygt. Jag var inte jättenervös för att berätta för dem. Det var mer att det var lite konstigt. Det kändes som att, att jag ljög. För det var fortfarande så overkligt då. Så jag var lite rädd att jag skulle komma hem sen och skulle Martin säga så här, men Josefin, du kan inte gå runt och säga att du är gravid. Det är så sjukt. Jag och Martin var tillsammans i 2 år. Vi träffades genom en gemensam kompis och vi sa väl klick direkt. Nu är jag vecka 29. Jag fick veta om graviditeten när jag var ensam hemma faktiskt. Jag hade köpt ett test och jag trodde inte alls att det skulle visa någonting. Martin var borta och jag tror han repade med bandet eller något sånt där. Och jag gick in på toaletten, tog testet och satte klockan för man skulle vänta 3 minuter eller något sånt där. Och sen när jag kom tillbaka så var det plus. När jag fick se att testet var positivt så blev jag såklart chockad. Det var väldigt mycket känslor och samtidigt inga känslor. Jag var väldigt glad och lite rädd samtidigt som jag inte kunde ta in det. Jag var ju liksom helt ensam hemma och Martin var ju borta och jag tänkte att jag kanske ska spela lite cool, vänta till han kommer hem, han får göra klart sitt liksom. Men det hann väl gå ungefär 5 minuter i soffan innan jag började skicka en massa sms. Du måste komma hem nu, vi måste prata om en sak. Det är inget farligt men vi borde prata om det. Och då kom han hem direkt. Jag tror att han kanske misstänkte vad det handlade om. Jag är gravid, vad ska jag säga, liksom, jag är gravid, vi ska ha ett barn. Jag har gjort ett graviditetstest. Så jag kommer faktiskt inte ihåg vad jag sa ens. Det var en väldigt konstig situation. Vi väntade faktiskt ganska länge med att berätta för andra. Just för att det var en sån himla chock så hade jag svårt att ta in att det var sant överhuvudtaget. Och svårt att liksom helt lita på att jag var gravid överhuvudtaget. Så det tog ganska lång tid innan vi berättade för någon. Det var först flera veckor senare som jag berättade för en kompis. När vi var på Ikea. Nej, men jag är 24 år och det här var ju inte helt planerat. Vi visste ju att vi ville ha barn någon gång, eller ganska tidigt. Inte just att det skulle liksom börja nu. Så det var lite chock och jag tänkte mycket på vad min familj skulle säga. De är världens bästa och stöttande och snälla och gulliga och allting. Men ändå så kunde jag ställa om i min hjärna så att det liksom,
jag vet inte, jag såg alla möjliga katastrofscenarier framför mig. Jag skulle fira jul ensam och bli utesluten, vilket är helt sjukt. Så var det absolut inte sen när jag väl berättade, såklart. Men det tog ett tag innan jag kände att jag var redo att berätta för folk. Vi vet ju att det är en kille i magen. Det var ganska lätt att se på ultraljudet. Anledningen till att vi tog reda på det var nog mest för att jag ville på något sätt skruva lite verkligare hur nu det kan bli det. Men bara att få veta någonting, för det var så svårt att ta på att det liksom växte ett liv i magen. Så jag ville bara veta någonting, och det är ju det enda man kan få veta. Det är en väldigt stor förändring som kroppen går igenom. Jag tycker att det jobbigaste kanske är att man helt plötsligt blir en sorts föremål som folk har rätt att kommentera och diskutera, och att det helt plötsligt ska vara normalt att det första någon säger är så här, jaha, nu har du växt så här mycket där, och det är så här, tycker jag. Det blir väldigt konstigt. Jag tror inte att folk någonsin menar något illa egentligen när de jämför magar eller påpekar att man har blivit lite rund om kinderna. Men när man inte har hört det så mycket innan så blir det ändå så här, jaha, varför ska fokus ligga på min kropp just nu? Eller framförallt hur den ser ut. Det viktiga är väl att den funkar och att vi ska liksom lyckas göra en bebis. Det var allt för den här gången. Tack så mycket för att ni tittade. Glöm nu inte att kommentera och prenumerera på kanalen här under. Så ses vi igen nästa vecka.